Hej, jag sa på filmen nyss att min Yamaha kanske var 10-12 gånger så stark som en Indian 7 hästars från 1912. Min var 70 din hästar och den var 7 SA hästar. 11-12 gånger så stark är ju mer sanningen. För 10 gånger så stark är jag inte. Han är mer än 10 gånger så stark. Eftersom det brutta hästar på man räknar på den till 1912. Och sen var det din hästar när man räknar på min 1982. Så att de där 7 70 brutta häst, din hästar som min Yamaha hade, det är kanske 90 SA hästar. Så ja, 12 gånger så stark är väl närmare sanningen. Hej då. Men med riktigt låga varv, där kanske det är så Yamaha gick att köra, där var Indian starkare. Man måste alltid hitta starka sidor på saker. En sån här Indian från 1912, 1000 kubik, 7 brutta hästar. Den kanske gick bra att köra 800-900 varv och det gick inte ens Yamaha att köra. Men vridmoment är väl ungefär dubbla på Yamaha och varvtalet fem dubbla. I runda slängar. Lite mer här och var. Som att det är mer än 10 gånger så stark. Vridmoment gånger varv. Det är ju effekt. Men han är väl ungefär 12 gånger så stark. De var ju 70 din hästar. Yamaha. TR1. Hej då.